Hej och hjärtligt välkomna till presentationen av Teknikföretagens konjunkturprognos. Vi släpper en prognos både på våren i maj och en i november, så att säga. Däremellan så kommenterar vi den ekonomiska utvecklingen löpande och det gör vi i våra veckobrev som kommer på fredagarna. I samband med den här konjunkturprognosen presenterar vi också våra åtgärdsförslag eller krav på vad vi måste göra för att så snabbt som möjligt ta oss ur den här krisen som corona innebär för oss. Så att säga. Vi rår inte på virus, vi rår inte på sjukdomsutveckling, men vi rår på hur samhället svarar på den här sjukdomen och de åtgärder som vidtas. Det kommer vi också gå in på. Den som kommer presentera den här konjunkturprognosen är Mats Kinnvall, vår chefekonom. Och han kommer också dra de här kraven och förslagen på vad vi måste göra för att snabbt komma ur coronakrisen. Vi har dessutom bjudit in Katarina Lundahl som är chefsekonom på Unionen som kommer att kommentera rapporten och våra förslag. Och vi kommer sedan tillsammans ha en diskussion om de här frågorna. Än en gång, hjärtligt välkommen. Jag heter Per Braconier. Jag är kommunikationsstrateg på Teknikföretagen. Och jag säger varsågod Mats Kinnvall, chefekonom på Teknikföretagen. Ja, tack så mycket. Som sagt var, det är ju extrema tider och extrema händelser som vi har varit med de senaste 3 till 4 månaderna kan man säga. Det som började som en begränsad virussmitta i Kina har spritt sig över världen och skapat faktiskt den värsta och snabbaste nedgången i världens ekonomi sedan 30-talskrisen kan man säga. Om man tittar på hastigheten så är det helt fenomenalt hur fort allting har gått och hur hela världen faktiskt stannar av. Vår konjunkturrapport som vi släpper heter alltså Rekyl efter fritt fall. Och det kanske är lika mycket önsketänkande som prognos. Egentligen är det så att de allra flesta prognosmakare gör egentligen inga regelrätta prognoser i det här läget. För att utvecklingen är så otroligt svår att förutse. Utan man gör scenarier och det gör även vi. Ett huvudscenario och sen kryddar vi med en del med riskscenarier på ömse sidor om det här huvudscenariet. Det är inte riktigt seriöst att i det här läget publicera väldigt preciserade och specifika prognoser för olika typer av ekonomiska data. Utan vi håller oss till ett ganska brett perspektiv. Vi berättar en historia, vad vi tycker är den mest sannolika utvecklingen och så kryddar vi det med ett par riskscenarier. Och så går vi också igenom de faktorer som vi anser måste vara på plats för att det här hyfsat fördelaktiga huvudscenariot ändå så ska kunna realiseras. Låt mig bara gå igenom lite grann vad vi har varit med om hittills. Som jag var inne på, det här är den absolut värsta och snabbaste nedgången som vi har upplevt sedan 30-talskrisen. Och det säger inte så lite, för det är bara drygt 10 år sedan som vi gick igenom finanskrisen och dess följdverkningar som man då trodde skulle vara en unik händelse. Den framstår i det här i dagsläget faktiskt som ganska modest och inte så dramatisk utveckling så här långt. Vi får se vad som händer framöver. Men bara några illustrationer. Om ni tittar på bilderna här så kan ni se hur Kinas BNP respektive i den högra bilden här. Den vänstra bilden, förlåt, den vänstra visar då USA:s och Europas BNP, alltså den bredaste ekonomiska måtten. Och det är en kvartalsvis förändring. Ni kan se att Kinas ekonomi föll med 10% över kvartalet, det första kvartalet i år jämfört med det sista kvartalet 2019. Och om ni jämför med historien så har det hittills aldrig redovisat en minskning i BNP överhuvudtaget i Kina. Så länge vi har kvartalsvis statistik. Och det beror ju helt enkelt på att Kina stängde ju ner ekonomin totalt och bokstavligt talat svetsade in sina medborgare i sina hem. Så att man lamslog fullkomligt det ekonomiska systemet. Den andra bilden till höger, där kan ni se då USA:s respektive eurozonen. USA den blå då och eurozonen den röda stapeln. Och det är precis samma sak här, det är BNP-utvecklingen. Och där har jag också med då, som ni kan se, vad som hände i samband med finanskrisen 2009, 2008-2009. Fallet i Europa, eurozonen, är alltså betydligt större än vad det någonsin var då från ett enskilt kvartal under finanskrisen och dess efterverkningar. USA
inte riktigt lika kraftigt än. USA låg lite senare i utvecklingen än Europa. Vi får räkna med att andra kvartalet i USA kommer att bli ändå mycket värre än det första. Och förmodligen ett större fall än vad vi hade då 2009. Så att det är en unik smäll kan man säga som ekonomin har råkat ut för. Och frågan är som sagt vart det tar vägen från och med nu. Vi kan också titta på industriproduktionen. Vi är ju ändå i teknikföretagen och vi är intresserade förstås inte bara av den breda ekonomiska utvecklingen också för industrin. Och här kan vi se både en chockartad nedgång men också lite grann en förhoppning. Om vi tittar på Kinas industriproduktion, den vänstra bilden, så kan vi se ett oerhört kraftigt fall i mars, i februari och sen en väldigt kraftig studs tillbaks i följande månad. Frågan är om det här är en role model som vi kan förvänta oss en likartad utveckling i västvärlden. Den högra bilden visar också tillverkningsindustrins produktion, månadsförändring. Och då kan ni se då jätteras i Tyskland, ett historiskt stort ras också i USA under mars månad. Frågan är om vi kan förvänta oss en liknande studs tillbaks då som vi såg i Kina. Jag tror inte vi ska tro att den kommer i april. För april var nog antagligen minst lika dålig månad som mars. Vi får se maj och juni vad som kan hända. Bara lite snabbt, än så länge om vi tittar på Sveriges utveckling. Om ni tittar på den här bilden till vänster här så kan ni se att svensk tillverkningsindustri visar inte alls upp samma ras i den senaste noteringen som vi hade då för mars. En viss nedgång men inte alls i paritet då med vad jag har sett i resten av världen. Tyvärr tror jag inte vi ska dra någon lättnadens suck. Därför att om ni tittar på den högra bilden här så kan ni se Konjunkturinstitutets senaste barometrar som föll som en sten då i april. Så att det är bara en tidsförskjutning. Vi kommer få se ett likartat dramatiskt förlopp också för svensk industri under de månader som följer. Nu släpar ju data och statistiken efter då som bekant. Så att det kommer också till Sverige. Tittar vi på, och det här är då industrin, och industrin ligger ju lite efter här därför att det var inte industrin som drabbades först av krisen utan det var ju hemmaekonomierna när man stängde ner. Människor fick inte gå till jobbet, man fick inte delta i det ekonomiska livet. Så det var ju besöksnäringarna och tjänstesektorerna på hemmaplan då i olika länder som drabbades först och sen kommer industrin i en andra våg. Och här har vi data för Sverige om vi tittar på konsumtionsindikatorn för Sverige som vi publicerades förra veckan och för mars så kan ni se ett oerhört dramatiskt fall över månaden då med över 5% jämfört med månaden innan. Och det är ju inte förvånande med tanke på att hjulen har i princip slutat snurra i Sverige. Jag ska återkomma lite grann till det här men bara som en liten föraning. Nedstängningen i Sverige har ju ändå varit betydligt lindrigare än i andra ekonomier. Så att det har sett ändå värre ut i andra länder än i Sverige. Vi kan återkomma till det lite senare. Och det är klart att när ekonomin tvärstannar på det här sättet, dels därför att folk inte får gå till jobbet och dels därför att man har inget jobb kvar när massor med verksamheter stängs med väldigt kort varsel, då får man en arbetsmarknad som fullkomligt rasar ihop. Det värsta vi har upplevt i den vägen, det var ju då vad som hände i USA. Där den vänstra bilden visar arbetslösheten då från en månad till en annan går från knappt 4% till nästan 15% och 20 miljoner amerikaner blev av med jobbet under en månad. Vi har tidigare aldrig upplevt någonting liknande. Förmodligen på 30-talet men det har vi ingen tillförlitlig lite statistik på samma sätt. Sverige, den högra bilden kan vi se också en dramatisk utveckling vad det gäller nyanmälda arbetslösa och varsel. Här blir det inte riktigt samma dramatik just vad det gäller sysselsättning och arbetslöshet eftersom vi har ett antal system som fungerar som en broms. Vi har korttidsarbete, vi har korttidspermitteringar och så som gör att vi inte får samma dramatik i den öppna arbetslösheten. Men under ytan så är det precis lika dramatiskt här även om det inte dyker upp just den här typen av statistik. Så att det är historien så här långt. Om vi blickar framåt då, ja då är det så här. Att det har gått så här illa, det beror inte på viruset i sig. Det beror ju på de motåtgärder i form av nedstängningar, karantänsregler och annat som har vidtagits i snart sett i alla länder. Och det betyder att så länge fokus är kvar på virusspridningen så är det ju nyckeln till utvecklingen framöver om man ska kunna lätta upp de här knutarna. Det handlar ju fortfarande om virusutvecklingen. Och därför har vi tittat en del på
på det också. Det här är ju sånt som vi kan se på presskonferenser varenda dag numera, vad som händer med virusutvecklingen i världen och framförallt i Sverige. Och då kan man ju konstatera då att just nu, igår, så långt vi har statistik, så är det 4 miljoner människor då som har smittats enligt den officiella statistiken. Jag är ingen expert på den här typen av frågor, men jag misstänker att mörkertalen kan vara ganska stora. Men det får vi se i efterhand. Men vi kan också se att för Europa och för USA, särskilt Europa som ligger lite före, så har vi sett en tydlig avmattning. Men en sån här bild är lite svår att uttolka, därför att det är så stora tal vi talar om. Den högra bilden är samma siffror egentligen, men då har vi tagit en logaritmisk skala istället. Så varje steg från 1 till 2 är från 10 till 100 och från 2 till 3 är 1000 och så vidare. Så får man en känsla för takten i ökningarna här. Då kan vi se då att det har planat ut ganska mycket i alla de här stora regionerna och också totalt. Och det kan man också se på enskilda länder. De här värst drabbade länderna i Europa, då Frankrike, Italien, Spanien, där har det planat ut väldigt kraftigt. Samma sak om vi tittar på dödstalen. Det senaste som vi kunde se, det var att ungefär 280 000 personer har registrerats avlidna i covid-19 i världen. Men ni kan också se här då att det finns en utplaning för Europa och USA. Och ni ser de enskilda länderna, de enskilda regionerna också här då på logskala, så är varje steg från 0 till 10 till 100 till 1000 och så vidare. Så kan vi se väldigt tydligt att det planar ut. Och det är goda nyheter förstås. Och som konsekvens av det här så har vi också kunnat se att allt fler länder också lite grann öppnar upp sina ekonomier och sina ekonomiska system. Men då ska vi veta att man tar myrsteg mot den situation som vi har haft i Sverige de senaste månaderna. Den nedstängningen har varit oerhört mycket mer dramatisk i andra länder. Så när vi talar om små öppningar så är det oerhört lite som man hittills har gjort. Det är långt, långt kvar tills vi har ett samhälle som är öppet och de ekonomiska systemen fungerar och människor kan gå till jobbet och leva ett normalt ekonomiskt liv. Så om det här fortsätter, den här ändå positiva utvecklingen, då tror jag också att vi kommer att se en fortsatt öppning av olika samhällen. Och det är det som är på något sätt en nödvändig förutsättning för att också ekonomin ska kunna ta fart. Den stora risken här då, om man nu ska tala riskscenariot, det är att öppningen inte visar sig hållbar, utan att vi ser en ny våg av spridning av virus. Exempelvis därför att inte tillräckligt många är immuna. Eller man börjar resa över gränserna igen och man börjar smitta ner varandra på olika sidor om gränsen. Vi får se. Det finns lite oroande tecken, kan vi höra nu, att man ser lite mer ökad spridning och så. Men vi räknar ändå med ett huvudscenario att det här kommer att fortsätta att plana ut och vi får en gradvis öppning. Och då är huvudscenariot i linje med det här. Vi har tittat på ett antal stora ekonomier. Det finns ingen anledning och det finns ingen nytta med att gå in och titta i detalj på olika delar av världsekonomin eller olika delar av de enskilda ekonomierna. Vi tittar på de fyra stora: Japan, Kina, USA och Europa. Ni kan se de här rasen. Det är då första kvartalets BNP i ett antal länder. De första längst till vänster är första kvartalet. Sen har vi då målat in vad vi tror kommer att ske under andra kvartalet. Historiskt stora ras, men sen då en studs upp under tredje kvartalet i år. Eller snarare en stabilisering under tredje kvartalet i år. Och sen en gradvis återhämtning under slutet på det här året och in i nästa år. Det här är alltså då, som vi tänker oss, kvartalsvisa förändringar i BNP i de här stora ekonomierna. Den högra bilden visar samma sak, men då är det istället årstakter. Ett kvartal jämfört med motsvarande kvartal året innan. Och då kan ni se den profil som trillar ut ur det här. Alltså en skaplig acceleration under året, men från väldigt låga nivåer, alltså in i 2021. Och sen utplaning igen. Så vi räknar med att de här länderna som ni kan se här då faller med mellan 3-7% i år. För att sen då ta fart nästa år och växa med mellan 3-9% har vi tänkt oss för Kina, för där har man förutsättningar att få en kraftigare studs tillbaks. Och för världen totalt sett så betyder det den här profilen. Kvartal 1 är redan utfall. Kvartal 2 som ni ser räknar vi med ett... Kvartal 1 var ju väldigt svagt kvartal. Kvartal 2 räknar vi med ändå värre.
och sen en stabilisering under tredje kvartalet och sen måttliga men ändå tydliga ökningar under loppet av nästa slutet på det här året och in i nästa år. Och med det här perspektivet då så kan vi säga att om man jämför med finanskrisen så kan vi se att fallet är ju betydligt djupare. Det är på nivån då för världens BNP. Ett betydligt djupare fall nu, en något snabbare återhämtning. Men om vi tänker oss jämfört med en trend som hade tickat på, så även i slutet på 2021 så ligger man fortfarande ett antal procent under den nivå som var före corona, alltså 2019. Så det är ett väldigt kraftigt produktionsbortfall, även i ett relativt välartat scenario. Så det är oerhört allvarligt det här naturligtvis. Och det betyder också att arbetsmarknaden naturligtvis inte kommer att kunna återhämta sig under loppet av den här perioden. Utan vi kommer att ha fortsatt hög arbetslöshet, svag sysselsättning i världen även de närmaste åren. Samma sak med investeringar och industriproduktion. Här har vi ritat in då väldigt dramatiska fall i industriproduktionen och därmed också för näringslivets investeringar. Och vi kommer inte tillbaks till utgångsnivån på vare sig investeringar eller industriproduktion under loppet av prognosperioden till och med 2021. För det är ju så att när konjunkturen går ner, då är det ju investeringar och industrisektorn som drabbas allra hårdast. Och samma sak gäller då världshandeln som för Sverige är oerhört väsentligt naturligtvis att vi får fart på världshandeln. Så även där så räknar vi med att vi inte är tillbaks på samma nivå då som innan krisen ens i slutet på 2021. Så det är den globala bilden är väldigt, väldigt kämpig för ett land som Sverige med sin öppna ekonomi. Om vi bara tar en liten... Riksbanken publicerar sitt protokoll idag. Man tänker inte sänka ränta. Man gjorde det inte senast. Man kommer inte göra det framöver heller. Förmodligen är det sant. Men vi räknar ändå med att vi kommer ha inflationstal som är på den negativa sidan under en stor del av det här året. Och kanske vi kan masa oss upp över nollan någon gång i slutet på, eller under loppet av nästa år. Så att det finns ju utrymme för att stimulera mer om man tänker sig att Riksbanken ska följa ett inflationsmål. Men man kan inte göra så väldigt mycket mer. Man vill inte tillbaka på negativ ränta och så. Så att Riksbanken sitter ju väldigt mycket fast. Så det är den allmänna bilden. Och sen nästa tema som vi har, som Per Braconier var inne på. Vi måste fundera på hur ska vi öppna upp samhället. För att allt det som jag just har gått igenom bygger på att samhället och ekonomierna faktiskt öppnar. Gör de inte det, då har vi mycket tråkigare scenarier framför oss. Så att vi utgår från det. Och då ska man ju komma ihåg för det första då att, som jag var inne på, det är ju inte virus utan det är motåtgärderna som har skapat krisen. Här visar bara, jag tittar lite i ett historiskt perspektiv, vad som har hänt under tidigare viruskriser i det här fallet. Och ni kan se då att inte vare sig samma med Asiaten på 50-talet eller Hongkong-influensan på 60-talet eller SARS-ekonomin på 00-talet så har vi haft några påtagligt negativa effekter på världsekonomin. Jämfört med nu när vi har den värsta smällen i historien. Och det beror ju på att responsen från det politiska systemet har varit helt unikt. Går man igenom historien så kan man se att den här typen av nedstängningar och karantänsregler som man har infört nu, det har inte förekommit tidigare på bred skala. En intressant fråga som jag tror att det akademiska forskningssamhället har att fundera på. Varför har man reagerat så mycket annorlunda den här gången mot tidigare? Hur som helst, nu har vi det. Och då kan man ju då säga att det här kortsluter det ekonomiska systemet. Vi har en utbudschock i form av social distansering. Människor går inte till jobbet. Det sprider sig och det blir en efterfrågechock. Arbetslösheten skenar. Och vi drabbas i ett läge där konjunkturen går rakt ner. Och så länge smittbekämpning är det dominerande perspektivet och riskerna för andra vågen av smitta fortgår, då kommer vi inte kunna öppna upp. Så därför måste vi se till att vi kan och får gå tillbaka till jobbet. Annars riskerar vi, skulle jag säga, mycket djup och långvarig kris. Och därför formulerar då teknikföretagen en agenda som avviker från det som har varit i gängse mönstret de senaste månaderna, ska jag säga. Nämligen att lindra symptomen av kriserna i form av att stödja krisande bolag inom olika branscher. Det har varit nödvändigt, men det kommer inte att räcka för att vända upp ekonomin. Det har varit symptomlindring. Ska vi kunna få en öppning, då måste vi bota den ekonomiska sjukan. Och därför har vi
föreslagit på två eller egentligen tre olika fronter. Det ena är att vi måste inrätta en offentligt finansierad och administrerad bred immunitetstestning. Det handlar inte bara om vård, hälsovården, sjukvården och äldrevården, utan det handlar om så småningom hela samhället. Och det här kan tyckas vara en omfattande åtgärd, men jämfört med de hundratals miljarder kronor som man har stöttat systemet med hittills, så skulle jag säga att det här är småpotatis. Så att här anser vi att här ska staten finansiera och administrera. Då kan vi öppna upp. Men det räcker inte, vi måste också stimulera efterfrågan. Och då föreslår vi investeringsstöd för personbilar. Svensk fordonsindustri, visserligen är inte Sverige den största marknaden, men den är en stor marknad. Det är ett mycket högt värdeskapande i fordonsindustrin. Det har stora andra ordningens effekter i underleverantörsledet bland högkvalificerade tjänstemän, utvecklare. Så att får vi fart på den, då kommer det bli spridningseffekter i resten av samhället. Vi föreslår också ett utvidgat rotavdrag. Det kommer att gynna byggsektorn, men inte bara det, därför att svensk industri och även stora delar av tjänstenäringarna har byggsektorn som sin viktigaste kund i Sverige. Vi föreslår också kompetensavdrag för tjänstemän inom industrin och dess leverantör, inte bara tjänstemän framförallt, men det är mest där som det blir aktuellt, därför att de korttidsarbetesregelverk som finns nu, de förutsätter att företagen gör sig av med inhyrd personal innan man kan få komma i åtnjutande av korttidssystemen. Och det där det gör då att man tvingas göra sig av med tjänstemän som är nära förknippade med industriproduktionen. Det är en väldigt viktig leverantörsvärdekedja som inte får klippas av. Så det, och dessutom så, som sagt var, så tycker vi att det är ett dumt system att kräva att företagen tvingas göra sig av med inhyrda konsulter för att komma i åtnjutande av korttidsarbetsstöd. Det tredje benet som jag tror är minst lika viktigt är svensk industri exporterar mellan 60-95% av det som produceras. Det är bra för industrin och det går bra för Sverige, men det räcker inte. Vi måste också se till att andra länder gör samma sak och öppnar upp sina system. Vi är intimt förknippade i leverantörskedjor med andra europeiska länder. De kedjorna har huggits av, de måste återställas. Och Europa är vår viktigaste handelspartner, så efterfrågan måste finnas där. Och här måste svenska politiker och påtryckningsgrupper göra allt för att få EU att gå samma väg som Sverige och öppna upp sina ekonomier. Annars kan vi aldrig få fart på Sverige och den svenska industri. Jag stannar där. Tack så mycket, Mats. Nu tänkte jag att Katarina Lundahl, som är chefsekonom på Unionen, får kommentera vår konjunkturprognos och lite åt de här åtgärdsförslagen som vi lägger fram. Och sen avslutar vi med en gemensam diskussion om de här frågorna. Varsågod, Katarina. Tack så mycket. Ja, som Mats väl har beskrivit här i början så är det ju väldigt speciella tider. Och det är tider då det är svårt att göra ekonomiska prognoser. Men trots det får jag säga att vi på Unionen, som den här veckan också faktiskt presenterar en konjunkturrapport, i vårt huvudscenario ligger väldigt nära teknikföretagen. Vi tror också på ett globalt BNP-tapp i vårt huvudscenario på runt 3%. Och det är ju tydligt att den här krisen slår väldigt hårt mot Sverige. Trots att vi ju är mer öppna, kan man säga, än nästan alla andra länder när det gäller rörelserestriktioner och sånt. Men vi är också en liten öppen ekonomi. Och den fulla kraften av den här krisen har ju inte alls slagit in, tror jag, i svensk ekonomi än. Mycket för att företagen nu använder sig av korttidsarbete och kan bida sin tid lite grann och få lite bättre grepp över hur den här krisen påverkar efterfrågan innan de gör större förändringar. Men om man tittar på scenariot då för vad som händer i svensk ekonomi, så är väl vi lite mer pessimistiska kring hushållens konsumtion och hur mycket tjänstesektorn kan komma igång till hösten. Men allting är ju såklart väldigt osäkert. Och vem som får rätt, det är omöjligt att säga i det här läget.
Men jag tror något man kan ha med sig är att även om restriktioner släpper så kommer folk att bete sig annorlunda än tidigare. Och det kommer ta tid innan konsumtionen är tillbaka som den var innan, om den någonsin kommer göra det och vad det. Så därför är vi rätt pessimistiska ändå kring de svenska hushållens konsumtion under hösten. Det är också så att arbetslösheten kommer öka snabbt här under hösten. Och många kommer säkert vara oroliga för att förlora jobbet, även de som inte gör det. Och det tror vi gör att folk verkligen kommer hålla hårdare i plånboken. Sen blir det säkert en viss rekyl i tjänstesektorn när vi väl får börja röra oss lite mer öppet, eftersom det finns ett uppdämt liksom, behov av att konsumera vissa typer av varor och tjänster. Om man tittar på industrin så har vi en likartad bild med fallande industriproduktion under året. Och att den här krisen kommer slå särskilt hårt mot fordonsindustrin och maskinindustrin. Och att vissa andra delar av svensk industri klarar sig bättre eller gynnas till och med av krisen, som en liksom mer medicinteknisk utrustning och en del annat. Jag tror att svensk industri har på ett sätt fördelen av att ha gått igenom finanskrisen. För man lärde sig mycket av den krisen. Sen ser den här krisen annorlunda ut och så, men det var ett riktigt stålbad för svensk industri på många sätt. Och så där mer än tio år efter finanskrisen kan man säga att svensk industri ändå kom ut starkare efter det på många sätt. Även om det var en plågsam process och en del företag gick under på vägen. Och det gör, tror jag, att många industriföretag står ändå rätt väl rustade för det här. De har starka finansiella positioner i ingångsläget när den här krisen bröt ut. Och man har haft ett bra liksom, konkurrenskraftsläge. Inom svensk tjänstesektor däremot, de gick inte igenom något stålbad under finanskrisen på samma sätt. Och där fanns då innan krisen rätt mycket företag med dålig lönsamhet. Så att vi ser framför oss att det här kommer bli ett stålbad för dem, den här krisen, lite på samma sätt som det blev det för industrin under finanskrisen. Och det här gäller ju inte minst delar av detaljhandeln, men säkert en del annan tjänstesektor också. Och det tror vi får konsekvenser för jobben inte minst. Och vi tror på en arbetslöshet runt 10% i snitt för i år. Så det är väl lite om den övergripande bilden så att säga. Och där vi i våra gissningar ligger ändå rätt nära teknikföretagen. Sen tycker jag det kan vara viktigt att säga att det blir lätt väldigt deppigt när man pratar konjunktur och så. I de här tiderna, och jag tänker att jag kan liksom avsluta själva konjunkturspaningen lite med ett positivt anslag ändå, att jag tycker att Sverige står ändå väldigt väl rustat jämfört med många andra länder. Inte minst då delvis för att vi har valt en lite mer öppen strategi. Vi får se om det visar sig vara en framgångsväg eller inte. Men kanske framförallt av en del andra skäl. Dels har vi starka statsfinanser. Vi satt inte med stora statsskulder som hade ökat de senaste 10 åren. Som många andra länder när den här krisen bröt ut. Utan vi har snarare betat av på statsskulden och hade en väldigt låg statsskuld när den här krisen bröt ut. Vi är också en ekonomi som är ganska van att vara tvungen att ställa om och van vid strukturomvandling. Vi är van vid att man kan förlora jobbet, men man kan också få ett nytt. Att man kan kompetensutveckla sig. Vi har partsgemensamma omställningsorganisationer som är bra på att slussa människor vidare. Vi har generösa studiestöd och mycket som gör att de som förlorar jobbet i Sverige ändå har betydligt bättre möjligheter än de som förlorar jobbet i USA till exempel. Att faktiskt kliva uppåt på kompetensskalan istället för att kliva neråt. Och det här är ju någonting som tidigare kriser har visat, tycker jag, och som ger en styrka i den här krisen för oss. Samtidigt så är det här en ofantlig utmaning också för Sverige, och politikerna kommer behöva göra mycket mer för att stärka de här liksom, omställningsmöjligheterna som finns och klara av den här massiva strukturomvandlingen som det här riskerar bli, särskilt om saker blir lite mer långvarigt. Om man då ska komma in på åtgärder och vad man skulle vilja se för åtgärder, så tycker jag att teknikföretagen är mycket är liksom rätt ute i vad de tittar på. Sen förordar jag kanske lite annan utformning och så. Det här med testning och så har jag inte jättestarka åsikter om, men det låter ju vettigt att ändå försöka bygga ut det på något sätt, den här immunitetstestningen.
Sen ska man komma ihåg att det kommer att vara massvis med människor som inte är immuna. Frågan är vad de ska göra då, om de då inte ska gå till jobbet alls eller så. Så frågan är hur positiva effekter det får. Jag tänker testning när man är förkyld, om man har viruset eller inte, det är ju en annan typ av testning som också skulle kunna ge effekt, inte minst inom vården och så, att man vet om man kan, om man smittar andra eller inte. Men olika typer av testning kommer säkert vara viktiga på ett eller annat sätt. Sen tycker jag att jag tror att det är väldigt viktigt att politikerna lägger lite extra uppmärksamhet på fordonsindustrin i den här krisen och hur man kan stötta den. Fordonsindustrin står ju för en väldigt stor del av vår export, är en väldigt viktig del av industrin och en erkänt konjunkturkänslig. 2009 så minskade industriproduktionen inom fordonsindustrin med 50%. Vi tror inte att det blir lika mycket den här gången, men det kommer bli ett rejält fall. Samtidigt så ska hela fordonsindustrin ställa om till självkörande bilar, elektrifiering och mycket annat som kostar väldigt mycket pengar. Vi tror kanske inte att det mest effektiva är sänkt moms eller liksom subventionera bilköpen. Utan tror att det istället är effektivare att lägga de pengarna på olika typer av forsknings- och kompetenssatsningar för att passa på att ställa om och hjälpa den här sektorn för den här nödvändiga omställningen som den behöver göra mot mer klimatsmarta och högteknologiska fordon. Att kunna göra det. Sen är det klart att när de här volymerna faller kommer det bli tufft för underleverantörerna. Så att jag har ändå viss förståelse för det här, någon typ av att liksom försöka att hålla uppe själva volymerna också för att hjälpa underleverantörsleden inte minst att finnas kvar. Teknikföretagen lägger också fram då förslag om att öka ROT-avdraget. Det är jag inte säker på att jag tycker är det mest nödvändiga förslaget i det här läget. Också för att just hemmafixande verkar vara något som faktiskt går ganska bra just nu. Är det något vi gör så är det att vi är hemma. Så att jag tror kanske inte det är där stimulanserna behöver sättas in, utan snarare på andra håll. Och sen kommer det ju vara väldigt viktigt också med de mer finanspolitiska stimulanserna av olika slag. Som jag är övertygad om att ni också tycker, men som ju inte nämns så mycket just i den här rapporten. Ja. Tack. Tack Katarina. Då tänkte jag, då ska vi sätta oss ner och diskutera vidare. Det har varit många frågor här uppe, både när det gäller konjunkturscenariot och de här åtgärderna. Ja, välkommen nu Mats Kinnvall, chefekonom på Teknikföretagen, och Katarina Lundahl, chefsekonom på Unionen. Tack. Och jag heter Tack. Per Braconier. Nu ska vi diskutera vår konjunkturprognos som vi just har lagt fram och våra åtgärdsförslag. Och vad heter det? Om vi bara först tar någon liten fråga här om nuläget, om alla dessa stöd som har kommit till ekonomin och för att liksom för att lindra den här nedstängningen som har varit av ekonomin, som har varit den åtgärd som vi har mött här. Behöver vi mer stöd nu? Finns det mer att plocka där, eller har vi gjort allt vi kan nu när det gäller stödåtgärder? Eller behöver vi liksom släppa det kapitlet nu? Ska vi börja med dig, Katarina? Nu har det ändå lagt väldigt många extra budgetar och stödpaket och så. Jag tycker om nu när man summerar allt det att man ändå har gjort ett bra jobb att försöka stötta. Det kommer hela tiden vara en avvägning mellan att man inte vill låta livskraftiga starka företag gå omkull och att jobb försvinner. Men att det går inte att hålla företag under armarna hur mycket som helst heller. Och vissa företag kommer gå under i den här krisen. Och om vi håller dem väldigt länge under armarna så blir det bara väldigt kostsamt för skattebetalarna. Det där är en jättesvår avvägning. Jag tror vi från Unionens sida, vi är måna om att det finns pengar kvar också. Att det finns, precis som Magdalena Andersson säger, lite torrt krut kvar till finanspolitiska stimulanser, till utbildningspaket, till att ta hand om alla arbetslösa och allting. Så att vi får inte bränna alldeles för mycket pengar på de här företagsstöden, även om de behövs. Och jag tycker just nu att balansen har varit rätt bra. Sen beror det hela tiden på utvecklingen. Det kan behövas mer om det fortsätter att vara ett väldigt tufft läge. Ja, men du ser ingen stor lucka nu att fylla. Vad säger du kort om det, Mats? Behövs det mer så här just nu, symptomlindring? Jag har precis samma uppfattning. Att nu har man gjort mycket. Vi får se om det räcker. Och som sagt, vi har ju statsfinansiella muskler att göra mer om så skulle behövas. Men jag tror att man måste fokusera om lite grann, tror jag.
Och man måste börja tala om återstarten och konkreta åtgärder för återstarten. För att man har lite så här selektiv perception, så att säga. Man väljer en sak i taget. Jag tror man måste släppa lite grann det här symptomlindringen och fokusera mer på att lösa upp knutarna. Och då är det bättre att tala om konkreta åtgärder för att få saker och ting att börja snurra igen. Om jag fortsätter kort med dig, Mats. Liksom. Du har sagt att det är inte viruset som dödar själva ekonomin, utan det är åtgärderna som vi bemöter viruset med. Men hur kommer vi ur det här dödläget nu? Jag menar, som vi sa nu, det handlar inte nu om kanske lägga ner ännu mer pengar på att liksom lindra symptomen, utan hur drar vi ekonomin ur det här dödläget? För det verkar inte komma av sig själv, så att säga. Nej, det gör det inte. Och som sagt, det krävs ju en efterfrågan någonstans utanför det offentliga systemet för att företagen ska klara sig i långa loppet och att de ska rulla på. Och det krävs att människor kan och vågar och får gå tillbaka till jobbet och så. Och det är klart att just nu är det ju en väldig fokus, har varit väldigt, väldigt mycket fokus på virusspridning och rädslan för att det ska krascha inte minst vården. Och det är fullt förståeligt. Samtidigt så är det ju inte så att det är kostnadsfritt att arbetslösheten som i USA rusar till 14% på en månad. Miljontals människor blir av med jobben. Det kommer att drabba också Europa. Så det är inte så att man väljer ekonomi mot liv, utan långvariga och djupa ekonomiska nedgångar är också ett stort hälsoproblem, så, om man uttrycker så. Så att jag tycker man måste försöka ha båda de här perspektiven samtidigt. Vad tror du, Katarina? Varför tror du att man inte kan ha både det här perspektivet att liksom lindra symptom, rädda liv, skydda riskgrupper och samtidigt kunna fokusera på det här med återstarten? Varför har det inte varit så mycket av det här senare? För det verkar ändå vara så att ekonomin, för att den ska komma igång, behöver en push. Jag tänker att det framförallt beror på två saker. Dels på att regeringskansliets resurser är begränsade och alla tjänstemän har jobbat för fullt med att få fram alla de här stödpaketen. Så att än så länge har de helt enkelt de har behövt att hantera det först innan de går vidare. Sen är det väl just det också att man inte vill skicka fel signaler att folk ska gå ut och konsumera och spendera när man egentligen vill att folk ska vara hemma. Så det är ju lite en kommunikativ utmaning kanske att prata om återstart samtidigt som människor faktiskt inte ska gå ut och så. Så att, det kommer bli lättare för politikerna att prata återstart när det är okej för människor att röra sig i större utsträckning. Sen hoppas man ju att de verkligen förbereder sig för en återstart. För jag håller med om att den blir otroligt viktig. Sen ska man komma ihåg det här, apropå den globala bilden, att det är ju jätteviktigt vad vi gör här hemma med återstart och så, men att vi kommer ju lida svårt av den långa nedstängningen som är i stora andra delar av världen. Och den har vi ju lite svårt att göra någonting åt utöver att stimulera vår egen ekonomi så gott vi kan. Hur är det med det här med återstart? För det är väl ändå så att ju förr vi kan komma åter till ett normalt ekonomin, ju mindre blir skadorna, ju färre företag slås ut och ju fler får behålla jobbet. Så att det finns väl ändå en tidsaspekt. Jag förstår, vi måste ha ödmjukhet för hur viruset och sjukdomen sprids, men ändå det finns en väldigt brådska i det här att ändå titta på de här, ta ekonomin tillbaka åtgärderna, eller hur? Eller vad tycker du, Katarina? Jo, men det är klart att det gör det. Det finns ju absolut en tidsaspekt i det hela. Och sen är det klart att det är svårt att väga liksom liv mot ekonomi helt enkelt. Men jag tror så fort vården inte, så liksom, vården har marginal så att säga, inte ligger nära taket, då borde det vara rimligt att testa sig fram och öppna. Och i andra länder så kommer det ta väldigt lång tid just för att det har varit så himla nedstängt. Hos oss så är det ju lite lättare att öppna upp ändå och går då också snabbare. Så där har vi ju en fördel i det. Men Mats, vår poäng i Teknikföretagen, eller din poäng, det är väl ändå att vi kan starta här och nu utan att på något sätt riskera den här humanitära biten med att liksom hålla koll på sjukdomen och skydda riskgrupper och allt det här. Ja, återigen, jag är ju ingen epidemiolog, men det är väl ingen tvekan om att det är väl alla överens om att eftersom Sverige har varit mer öppet så är det fler som har smittats i Sverige. Och därmed borde det vara så att vi är mindre utsatta om det skulle bli en ny våg. Och det tror jag, det verkar väl ganska givet att det är så. Och sen tror jag också att de här scenarierna som vi målar upp, det här fördelaktiga scenariot
Ju längre tiden går, då försvinner det scenariot från horisonten. För att då kommer de här underliggande problemen att bli ändå större. Fler och fler företag kommer att drabbas och slås ut. Då kommer det inte längre vara korttidsarbete, då kommer det vara varsel. Då kommer Sverige att riskera att hamna i ett läge med ändå mer katastrofal utveckling på arbetsmarknaden. Dessutom är det så att än så länge är de finansiella systemen hyfsat robusta. Men hamnar man i ett långt utdraget skede med stora konkursvågor inom stora delar av näringslivet, då riskerar också coronakrisen så att säga, i andra vågen att bli en finansiell kris. Och det vill vi definitivt inte vara med om. Så att vårt riskscenario är ungefär det. Och där är tidsfaktorn jätteviktig. För att ju längre det pågår, desto större är risken för de här tråkiga finansiella smittoeffekterna som vi pratar om. Så parallellt med att vi hanterar sjukdomen och skyddar sjukvårdens kapacitet och allt det här, så måste vi börja jobba aktivt för att dra igång redan nu. Är det orealistiskt tycker du, Katarina? Eller? Nej, jag tror nu så börjar det väl bli realistiskt just med att det ändå kommer lite positiva signaler kopplat till smittspridning, och man har nog gjort det mesta vad det gäller de här åtgärderna så att regeringskansliet kan få, och politikerna kan börja fokusera på annat. Så det tror jag, och jag håller ju helt med om att tidsaspekten är avgörande. Att vi kan inte... Saker måste hända så fort det går. Och det är också så att företagen de skriker ju efter någon typ av förutsägbarhet. Det är klart att osäkerhet är ju företagarens värsta fiende på något sätt. Man kan inte planera för någonting. Och det är svårt för politikerna att ge tydliga besked om så här, nu då öppnar ekonomin eller så. Men vissa insatser eller vissa steg som inte har just med hur vi själva får röra på oss utan som har med annat att göra. Det kanske man ändå kan, sådana besked kanske man ändå kan börja ge. Ja. Ja, vi har ju märkt, eller man kan ju se nu, man kan ändå följa att en hel del industri internationellt startar igång sin tillverkning. Och än så länge har det inte kommit någon backlash, för att det är kanske för tidigt och det kanske inte heller kommer att komma någon sådan. Vi föreslår ju lite åtgärder. Vi föreslår det här med utbredda immunitetstester, investeringspremier på fordon, kompetensavdrag, höjda rotavdrag, fokus på att återöppna EU snabbt. Man har ju stängt gränserna under corona. Och jag vet att du har tittat på dem och du också kommenterar dem för oss. Har ni också på unionen snickrat på åtgärdsförslag som är utöver de här åtgärderna? Har du någon liksom favoritåtgärd att lyfta i de här sammanhangen? Nej, men jag tror att vi är ju inne på lite samma spår. Vi har tittat lite särskilt just på fordonsindustrin och på liksom kompetens- och utbildningssatsningar. Det är ju vårt perspektiv, kanske två av de viktigaste sakerna att göra. Att se till att fordonsindustrin inte liksom åker ner i källan av den här krisen utan klarar av den här ganska tuffa teknik- och klimatomställningsperioden samtidigt som den här lågkonjunkturen tror vi är otroligt viktigt. Sen är ju frågan om exakt hur man gör det. Vi har kanske lite andra typer av förslag än vad teknikföretagen har. Men i grunden tror jag vi delar liksom synen på att här behöver politikerna göra någonting särskilt. Och vad det gäller kompetensfrågan så tror jag att kompetensavdrag kan absolut vara intressant. Man måste, precis som ni också lyfter, se till att det kommer på plats att staten bär en del av kostnaderna för kompetensutveckling under korttidsarbete. Det behöver komma nu. Det är jätteviktigt. Och man har gjort en del utbildningssatsningar, biffat upp yrkeshögskolan till hösten och så där. Man behöver göra mer på det. Vi är rädda att högskolorna nu när det väller in unga studenter som vill gå de här fyraåriga utbildningarna. Och de studenterna är mycket mer lönsamma än den här liksom 50-åriga tjänstemannen som vill läsa en kurs på distans. Att de här tjänstemännen mitt i livet prioriteras bort trots de här extra pengarna. Så det ser vi som viktigt, att det kommer öronmärkta pengar till flexibla, korta, yrkesanpassade, arbetslivsanpassade kurser. Och där behövs det mer, tror vi. Vad säger du, Mats, om de här åtgärderna? Har du hunnit få ännu fler idéer sen sist, eller räcker den här listan just nu, eller finns det mer? Alltså, man kan ta fram många förslag tycker jag. Vi säger ju inte att vi har tänkt igenom det här, men vi bollar upp några idéer. Och tyvärr är det väl så att hemmasnickrarna, de vill vi ska gå tillbaka till jobbet. Därför så tror jag fortfarande att det är ett bra argument. För annars så har vi fastnat. Bara som en passning på det. Men jag tycker så här, vi måste ju... Djupa konjunkturkriser leder alltid till stora strukturomvandlingar. Och
då kan det inte, då måste alla de, till exempel alla tjänstemän som nu får gå hem från industrin, de måste ju finnas kvar och kunna vara redo när det vänder upp igen. Och så vi kan få hjulen att snurra. Så att det här är långsiktigt och kortsiktigt helt nödvändiga åtgärder, att vi ser till att folk inte blir utslagna utan de är kvar i systemet. Mm. Är man inte på jobbet så ska de vara kvar i fortbildning eller vidareutbildning. Och så jag tycker det där är otroligt viktigt. Mm. Annars så riskerar vi att få ett jättestort bortfall som vi får leva med under lång, lång tid. Och man kan ju ändå säga att nu har vi ändå det här systemet med korttidsarbete på plats. Det hade vi ju inte på samma sätt under finanskrisen till exempel. Och det skapar ju bättre förutsättningar för det här just. Att man kan faktiskt behålla personal även om det är ett halvår då efterfrågan dyker och så. Så det är bra, men det fattas ju den här biten att man också kan få hjälp att utbilda personalen och lyfta bort en del av den kostnaden. Så att man också kan använda den här tiden till någonting produktivt. Sen kan jag bara lägga till, jag tycker att jag håller helt med att det är klart att vi måste ställa om vårt samhälle i hållbar riktning och så, men jag tänker mig en flerstegsraket. Nu är det liksom do or die för stora, för fordonsindustrin till exempel. Då tror jag nu gör de sina motorer just idag med den teknik som är idag. Då gäller det att se till att de kan fortsätta med det. Och sen ska vi självklart också stimulera till en omställning, men det är lite grann nästa fas i vårt perspektiv. Så. Med det så skulle jag vilja tacka er för att ni var med nu, och rapport och bilder och allting lägger vi ut på Teknikföretagens hemsida. Tack för att ni tittade. Tack. Tack.